Nu är det ungefär en halvtimme kvar till matchen mellan Sverige och Finland börjar. Men innan dess ska vi se vår amerikanska komediserie Huset fullt. Men allra först kommer dragningen av Spader och Keno. Här är TV-studion i Visby och ni är varmt välkomna till kvällens dragning i Spader och i Keno. Igår var det en spelare utanför Helsingborg i Ödåkra som vann 50 000 kronor på Keno 9. Alltså 9 rätt av 9 i Keno. Så kvällens dragning, första bollen, första numret 59, följt av 4. Och så 31. 57. 40. Jag hoppas att ni har penna och papper framme för att skriva upp här när bollarna. Numren kommer. Nummer 5. Så 45. 47. 52. Tionde bollen, tionde numret på väg in. 48. Det var de 10 första. Vi går vidare till den nedre rännan och den elfte bollen som har nummer 51. 44. Nummer 1. Nummer 2. 55. Och ni får Keno-numren i rätt ordning sist i programmet. 33. 60. 30. 15. Och den 20:e och sista bollen har nummer 34. I Spader kan man som mest vinna 40 000 kronor. Och igår blev det 2 40 000 kronors vinster. De gick till Orsa i Dalarna och Gimo i Uppland. Och nu tittar vi närmare på Spaderhjulen. Hjulet, första kortet ut ikväll, blir Spader 3. Spader 3. Vi glider vidare till Hjärter och skriver upp Hjärter. Hjärter S. Den gångar tillbaks där. Så har vi Ruter. Spader 3. Hjärter S. Ruter. Ruter 3. Och sista kortet ut. Efter Spader 3. Hjärter S. Ruter 3. Får vi Klöver. Klöver Kung. Det var kvällens dragning. Det här är Lena Johansson, kvällens konsulent. Jag heter Tommy Wahlgren och vi rundar av med att ge rätta raderna i Spader och i Keno. Spader 3, Hjärter S, Ruter 3, Klöver Kung. Och rätt rad i Keno. 1, 2, 4, 5, 15, 30, 31, 33, 34, 40, 44, 45, 47, 48, 51, 52, 55, 57, 59 och 60. Tack från Visby.